Va? Behöver du någonting? Nästa person är på gång in nu. Va? Det är dags för nästa nu. Yeah. Behöver du några minuter eller behöver du ett glas vatten? Kan ni få bli två minuter? Två? Ja. Okej, vi ses i hall 1. Hall 1, ja. Sådär, vi ska testa ljudet bara. Om du berättar vad du åt till frukost. Ja. Jag fick bröd och ost och cornflakes. Ett ägg fick jag. Det är fint. Fick något juice, kaffe. Den där. Hello, Christian. Hello again. So is everything all right? Sure. Good. And you? Very well. Very wonderful. Yeah. Grab a chair. Yes. And let's get started.